Jag visst gör det ont när knoppar brister. Varför skulle annars våren tveka? Varför skulle all vår heta längtan binda sig i frusna blitterbleka? Jag visst gör det ont när knoppar brister. Ont för det som växer och det som stänger. Ja, nog är det svårt när droppar faller. Självande av ängslan tungt det hänger. Klamrar sig vid kvisten, sväller, glider. Tyngden drar dem neråt, hur det klänger. Svårt att vara oviss, rädd och delad. Svårt att vilja stanna och vilja falla. Då, när det är värst och inget hjälper, brister som i jubel trädets knoppar. Känner en sekund sin största trygghet, vilar i den tillit som skapar världen.